träningsveckan snart avslutad och Göteborg väntar. Hur är stämningen i gruppen? Stämningen är bra. Vi hade en bra insats förra matchen som vi är relativt nöjda med förutom resultatet. Så det är positivt. Göteborg väntar en tuff motståndare. Det gäller att ni är på tå på måndag. Absolut. Vi har respekt för dem. Det är ett bra lag. Samtidigt vi har respekt för alla motståndare, men vi vet vad vi kan också. Så att vi går ut för vinst. 100%. Visar ni prov på den insatsen ni gjorde främst första 45 mot Örebro så kan det gå riktigt bra. Ja, exakt. Första matchen var som vi sa, vi är inte riktigt nöjda med den. Insatsen sist och spelmässigt var vi nöjda. Och vi visade vart vår nivå ligger. Så att kommer vi upp i den nivån så har vi goda möjligheter. För din egna del, hur känns det? Det känns bra, jag börjar komma in i det. Jag har tränat lite mindre än de andra så att jag har legat lite efter, men nu har jag kommit igång igen så att jag känner mig i bra fysisk form. Omställningen Superettan kontra Allsvenskan, är den stor? Det är skillnad absolut, men inte så jättestor, nej. Så att vi försöker sätta avtryck här precis som vi gjorde i Superettan.